Ja, vi börjar med att försöka få till ett stabilt styre i Svalövs kommun och bygga vidare utifrån det. Vi har ju förhandlat under lång period som sagt och vi initierar att vi ska gå väldigt långt fram eftersom det har varit stabilt för våra tjänstemän och förvaltning över ganska lång tid. Mm. Det står ju klart nu då att SD tar över Svalöv efter veckor av förhandlingar. Varför har det tagit så lång tid att formera det här styret? Det har ju krävts ganska genomgående överläggningar eftersom här finns ju en lång historik av fallna styren och förmodligen så ligger ju mycket av massa oron i att man har misslyckats tidigare och här finns många gamla synder som man måste bearbeta och processa även i den konstellationen som vi har gått fram med nu. Men vi tycker vi har hittat en bra och framåtskridande lösning. Liberalerna på riksplanet är väldigt tydliga i sitt avståndstagande från Sverigedemokraterna. Hur lyckades ni få stöd av dem i er kommun? Jag tror att Liberalerna lokalt har tänkt att detta är ett lokalt scenario och det är kommunpolitik vi bedriver och att de, även Liberalerna, tycker att vi måste se till att få stabilitet i vår kommun. För det är som sagt, det är därför vi ställer upp i kommunpolitiken, för att vi brinner för vår hembygd. Mm. Svalöv blir fjärde kommunen i Sverige nu då som styrs av Sverigedemokraterna. Har du haft kontakt med de andra kommunstyrelseordförandena i partiet? Inte i dagsläget har jag inte haft, men givetvis har jag ju kontakt med de här personerna löpande. Vi tillhör ju samma parti och vi har ju haft ledande positioner i partiet, så att det är självklart pratar vi med varandra.